Hello, everybody. Hello, everybody. Seems good to me. I should pause this, though. Good stuff, good stuff. There we go. Zero viewers. That's how we do it. That's how we do it, man. Just do it. So, gonna mute him. Thank you.
Alright, let's see if we can get this to work. Yes. Varför i helvete vill de att man ska lyssna på Starcraft 1-musiken i 1080p? I don't get it. But at least... Så... Här då... Ett game med mig. Vänta lite. Så hej till alla mina 0 viewers där ute. Det här är ett game med mig faktiskt som spelar för en gångs skull. Det är väldigt ovanligt att jag spelar. Men jag har faktiskt spelat 2 hela games. Och... Ja, det gick bättre än jag trodde. Så enkelt kan jag väl säga. Oj, vänta nu. Om skåparna. Ah, quit replay. Får se när viewers alla trillar in. So that's just awesome. Hoppningsvis så laggar det inte sönder, men det verkar ju gå i något, så hoppas på det. Nästa streamen kommer att göra döda flubbigen. Det var gött. Det var jag skulle tippa på. Men... så försöker jag få in lite stark efter det också. Just nu tittar jag på min andra ram och ser att vi har 0 viewers. Så det spelar väl inget riktig roll vad jag säger helt enkelt. Det gör nog inte det. Men, ja. Det är väl inte för skam det. Men i alla fall. Här sitter vi. Väntar på att få bli marknaden. Till game. Och ska jag tänka få se vilken kvalitet det kan bli på det. Jag har ingen aning om. Jag tittar lite på vad vissa spelar var. Och var allt mellan silver och diamond. Jag kan inte vara något annat än förväntansfull. Det är ändå GBSO. Vilket är en... Ja. En helt okej titel. På ett event. Ungefär lika bra som min SSR. Som SSR redan finns. Som är jättemycket större än det jag hade. Men i alla fall. Det spelar ingen roll.
det gör inte det. Men i alla fall. Let's citera. Oj, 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 oj. Se. Here we go. Wait, we have a viewer! Åh, vi kanske ska prata lite vettigt här. Okej. Lite fix med datorerna på G, verkar det som. Så, helt enkelt, sitt tillbaka och njut av lite stockholmsk musik så länge, medan vi får allt under kontroll.
Okej. Hallå? Hallå min enda viewer. Men ser inte ner på dig för att du är min enda. Du är den jag gillar mest. Helt enkelt. Oj, nu. Fan. Jag var inte in i Starcraft. Så, nu så har vi fått upp lite namn här. Lite production tab. Och vi kommer helt enkelt se att vi har en grön Protoss framför oss. En PVC. Oj, jag kan säga namnet också så han får lite reklam för sig själv. Vi har vår gröna Protoss G-ling. Alltså ingen Zergling då, utan en Zeldotling. Ja. Mot vår lilla Zerg. Ingen mindre än, hur fan jag ska lyckas med det här, C-Coop. Eller Coop, ja, Scoop. I don't know. Han får helt enkelt säga i fonetisk text om han vill ha sitt namn uttalat, för jag kan inte göra bättre än sådär. MLG Shakuras Plateau tror jag det var, om jag inte är helt fel. Och vi kommer se att Geling faktiskt får in scouten direkt. Han vet att det inte är short eller close positions, som det så vackert heter på MLG-mapsen, och det är ju helt rätt. Geling kommer scout ut han direkt, men han ser inget konstigt i Scoops bas. Än så länge, i alla fall. Vi ser hur det ser ut, som man kommer gå för Hatchery först. Och Hatchery... Nej, inte den dronen. Han dög inte. Dålig drone. Dålig drone som får gå till... baka till att inte göra någonting. Ting, eller, ja, han gör en extractor. Ja, han var ingen hatchery-drone, utan han var en extractor-drone. Vilket är den, ja, inte högst på listan, precis. Geelings gateway precis klar. Vi får se vad som kommer hända. Är det en till gate eller? Nej, kommer cybernetics-coren. Har vi någon gas för Geeling? Vi har en klar gas, men det är inga som arbetar i den än. Där ser vi tre probes på väg in i gasen. Jag spånar i poolen precis på väg upp nu för Scoop. Och... va? Tog han inte den extraktorn? Okej. Okay. Han böt en plats på extraktorn. För att... ja, han tjänar mer på det. Så enkelt är det. Vi säger att det är bättre plats. Jag tror, jag kan också vara helt fel. Men i alla fall, Geeling kommer scouta basen en gång. Han kommer se Hatchery här nu. Hur kommer han reagera på det? Han kommer inte göra något speciellt för det. Ändå bara... just det, jag kanske skulle få fram tiden. Det ska vi fixa. Det har jag inte på den här datorn. Gameplay. Varför ser jag inte det? Show game timer. Tack. Så. Turn to game. Nu får vi tiden med. 4 minuter har gått. Första cellen är ute. Kommer jag klart Geelings... Wallin som är jävligt tight. Jag tror inte en stalker kom. En Zergling möjligen kan komma igenom där, men inte en stalker. Jag är inte säker. Warpgate blir chronoboostad ut. Och vad ser vi? Vi ser en till gateway i bakgrunden. 2 queens på väg upp för Scoop. Zergling speed precis startat och han har slutat mina gas. Och vi ser att han har lyckats både på 0. Så där ser vi en excellent timing på den Zerglingspeeden. I alla fall. Vi har Sentry på väg ut. Och vi kommer alltså se Zealot, Stalker, Sentry. En ganska vanlig start på Protoss med de 3 unitsen. Och vi har en... varför? Där var den sista gaten. Vi kommer ha en 4-gate från Geeling. Se att Scoop använder sina första Zerglings. Kommer scouta runt lite helt enkelt. Och jag tittar lite till höger och ser att min en viewer inte har ökat så mycket, men det kan vara väl förståeligt, antar jag. Zergling kommer att poka upp lite, han kommer till och med bli dödad. Lite poor micro på den. Men den andra Zerglingen, han var lite smartare. Hans bror dog, men han kände liksom, nej, det var inte värt. Och det är nog helt rätt. 2 spankhållers uppe nu för Scoop. Han är lite rädd för pushen som kan... eller, jag hade nog fel. Jag tror... kom den staken ut där? Jo, jag gjorde dem. Jaha, den staken hade tränat helt enkelt. Den var i form. För att kunna klämma sig igenom... smågångar.
innan jag derailar för mycket på off-topic här. Vi ser en second cast på väg upp för skopen. Vi ser också en roach warren på väg upp. Swirling speed är klart. Och ja, ja vi ser att queenen har inte noll än. Det är så. Han är väl cirka sådär 10 gånger bättre än mig på injekta. Kan vi för min max innan jag injektar min nästa gång. Så bra jag på StarCraft. Men man kan njuta av det och titta på, även om man inte är så jävla bra själv. Vilken tur det är nu. Lär på väg upp nu. Vi ser en Evolution Chamber också. Och Bane längs näst bakom minerallinen. Det här kan bli farligt ganska snabbt. Hur ser det ut på supply? Vi har 47 för scoop. Killing ligger faktiskt på 52. Warpa in ut i 56. På... ja, vad fan... Varför kommer jag inte på vad det heter? Ja. Probesen byter plats, helt enkelt. Men vi ser Killing komma ut med en ganska stor armé. Detta är väldigt farligt just nu, för scoop har ingenting, men de har de här två spankrollerna som kommer vara i plats innan den här armén går upp. En overlord dåligt placerad och kommer kunna bli snipad. Men sätter faktiskt scoop i supply block. Och den här queenen går farligt långt ut, men han backar till slut. Fyra roaches. Alldeles strax klara. Sörgningsen blir klara nu med. Och vi ser en force field som inte gjorde någonting. Men. Inte ens. Nej. De gjorde ingenting. Sådär. Roacherna är ute nu. Vi ser inga upgrades på roacherna än. Vi ser inget från Evolution Chamber. Vi ser en creep tumor på väg ut nu. Någonstans. Ja, det är viktigt att sprida creepen. Gering backar hem lite, får upp en större armé, men han har ingen forward pylon än, och den här Selnaga-tornet är fortfarande hållen av den här väldigt ensamma. Så nu har jag Zero Pure, så nu ska jag bli fuck it. Och de kommer i nästan i alla fall. Han är ganska bra. Lyckades med warp innan där och force field, så de här probesen kom inte ens en av dem. De lyckas hålla det där. Ganska bra. Gilling med sig hela med nu vid rampen. Vad ser vi nu? Vi ser Glyel reconstitute. Jävlar, Glyel reconstitute. Fuck it. Ingen viewer i alla fall. Queenen som får lite partaj med roacherna här. Jag vet inte om det är roacher, så är det... Det måste ju finnas något... Eller är det drones som kommer till queenen, eller är det roaches? Va? Jag vet inte. Det är väl smak till smak. Mellan... Unitsen... Gering med sin stora menu utanför skopsbas. Och om han hade lyckats forcefield där, han har mycket energy på de här. Där kommer forcefieldsen. Och de är väldigt bra placerade. Och jag tror att han kommer helt enkelt kunna göra Nej, vänta, skop. Väldigt många roaches kvar. Och spinecrawlersen gör så mycket skada just nu. Scoop håller och kan pusha tillbaka de här stalkersarna nu. Speeden är klar för roacherna och det märks så tydligt, för de här stalkersarna kommer inte kunna fly. Jag vet inte vad han försöker med, men ja. Fyra stalkers nu, vad finns det i basen? Sex stalkers warpas in. Men kommer det vara nog? Ja, det kommer det nog förvisso. En cellot också. Kommer kunna pusha tillbaka roacherna. Vi har lite surlings på väg ut nu och mer roaches. Nya spinecrawler som placeras. Vi ser också att Scoop faktiskt har lyckats ta en tredje med. Lyckats få igenom den. Han ändå var under attack så mycket. Och i och med den basen så tycker jag att Scoop befinner sig faktiskt i en riktigt bra situation.
Han har mycket units just nu. Sörlings kommer. Stalkersarna är väl långt ute. Mycket Zenos kommer bakom, men de är inte rätt placerade just nu. Ja. Det är inte bra om man får mer Overlords. Och det här är ganska få Roaches nu. Vad är resten av hans armé? 12 Sörlings är på väg. 5 Roaches. Men just nu kommer G-Linken att ut varenda av de här Overlordsen. Sörlings på väg ut nu. Scoop måste backa till sina Spinecrawlers, men han... Nej, han känner att han kan pusha, och det kan han ha en 30. Geling med sina Stalkersbit tillbaka pushad. Den här Roachen kände att, nej, grabbar, ni får ta över. Ja, jag klarar mig. Ja, jag stannar här. Det är lugnt. Okej. Jag tror ju det. Oj, fast nu blir de här Roachen tillbaka över. Det är ren Hawaii Starcraft det här. Någon fattar uttrycket från Hawaii Hockey? Ja. I alla fall. Jag vet inte. Alltså, Scoop har ju den här extra basen och den har ju blivit helt orörd. Det är ju ingen, han har ju inte, han vet väl troligen inte ens om att den finns där. Nej, precis. Och den här Overlorden är, ja, det skapade ju fys på båda båten. Så den är ju helt okej placerad. Om vi tittar lite på APM så ser vi att Scoop leder med 121 average APM mot Gillings 82. Vilket egentligen bekräftat ingenting. Något som bekräftar något dock, det är att Scoop tar sin fjärde bas nu. Och om inte Geling går till sin nästa hand, transfera. Där! Där hittade jag ordet. Vi ser en spy på väg upp. Vi ser Pneumatized Carpus, vilket är Overlord Speed. Surge Ground Carpus, level 2. Vi har Surge Missile Attacks på hans Roaches. Det är väl lätt också på väg. Men det ser ut som att Geling täcker om till Immortal Cellots Chargelots. Okej. Mot Roaches. Möjligen Hydralisks. Eller Mutalisks. Vad säger jag? Jag vet inte vad jag säger längre. Skopsam ser väldigt stor ut just nu. En ensam cellot. Lyckades han scouta med den celloten är frågan. Det gjorde han, och han såg den tredje tredje basen för Scoop. Men han såg inte den fjärde, som precis nu har blivit klar. En Sörling som vaktar den. Vi ser att Geling är på väg ut nu. 3 Immortals har han. Charge kommer snart vara klart för hans cellot. Och Charge gör så mycket mot Sörg. Vi kunde göra så mycket skada. Nu ser vi att Scoop har och hela sina med här. Han har några spåkrollers och spankrollers. Men nu kommer vi se den stora fighten. Och jag vet att det känns som att Geling har väldigt mycket bättre position. Men Immortalsarna får inte riktigt komma fram och skjuta på Roacherna som de vill. Men de kan ta bort reinforcements i alla fall lite. Men alla cellots för Geling dog. Det här, nu befinner han sig i en väldigt dålig situation. Helt plötsligt. Nu får Immortalsarna skjuta, men... Ja, de är också nedfokuserade av Roacherna, som går väldigt tätt in på. Och det ser ut som att Scoop klarar den här attacken med, och han håller hela Okej, nästan hela Geelings armé i alla fall. Se om Sörlingsen kan få så att jag har rätt. Yo, go, Sörlings, go. Yes, jag var rätt. 2 nya Immortals på väg ut för Geling. Eller inte på väg ut. De är ju faktiskt här. Men jag vet inte. Jag bara sa så. Förlåt. Och hej min ensamma viewer igen. Jag vet inte om du är samma som mina. Det är ut att du är. Du kanske förstod att det här var det smidigaste sättet att se de här gamesen på. Eller så vill du bara sitta här för att göra mig sällskap, så att jag inte sitter bara och pratar med mig själv. Vilket... Ja, det gör mig väldigt glad, måste jag väl säga. Fast om vi tittar på supplyen nu, 150 för Scoop. Jag vet inte om jag säger hans namn, ja, i alla fall Scoop. Det är vad jag kommer kalla han.
Skor på 150 mot G-Lins 89. Och just nu har skor så stora mer Banelings smorfas in. Vi har en Greater Spire på väg upp med 5 Corruptors. Och hur många? Oj, 8 Infestors i bakgrunden. Med massa energy. Ja, det här blir svårt för Geling. Eller Gling. Geling eller Gling. Jag vet inte. Ja. Jag fick inga sådana lappar innan hur jag sa. Eftersom jag typ bara hoppade in och tittade på gamet. Så, ja. Jag vet inte så mycket. Åh, men vi ser nu att... Åh, de här Banelingsen! Okej, men han vill gå till attack med dem. Ser vi någon Fungal Growth? Han har säkert kastat någon, men... GG, ser vi Geling! Och eftersom jag inte vet om det var en bäst av tre eller bäst av en, så helt enkelt stay tuned. And we'll soon be back with more. Hello again. Vi är visst på väg in i game 2 på MLG Cell Nagar Caverns. Jag kollade faktiskt namnet nu, så nu vet jag vad mappen heter. Jag är väldigt... Vi pausar Zerg mot Zerg. Okej. Troligen en miss. Okej. Han kör en race change mitt inne i gamet. Inte sämre för det. Han vill försöka bara något nytt. Han märkte att Protoss funkade inte. Han klarade inte av Zerg-trycket som Scoop levererade. Och nu försöker han helt enkelt som Zerg istället. Varför inte, säger jag. Vi kommer ha vår röda Zerg. Som han var Zerg förra gamet också. Scoop. Mot en grön Zerg. Den här gången före detta Protoss. Men fortfarande Geling. Ser vi väldigt tidig gas. Oj. Det här var väldigt tidig gas. Jag tror vi kommer se väldigt tidiga speedlings. För nu kom... Oj, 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 det här är 9 pol. Är ni lika spända som jag är på att se detta? Men det ser inte ut som att Scoop kommer scouta där tidigt heller. Hans overlord är på väg. Men den kommer ju inte vara där förrän... Ja... 6 Zerglings är på väg till hans bas. Oj, oj, oj. Det här kan sluta illa för Scoop. Och jag har 2 viewers! De duplikerar sig. Helt totally amazing. Vi ser dock att Scoop ändå slängde upp sin spawning pool inte allt för sent. Han gick inte för hatchery first. Och det är väl ganska smart på en map som denna. Måste jag säga.
Senuspåningpoolen är klar. Han har 100 gas. Nu borde Speed komma. Speed är på väg ut. Och vi väntar. Nu kommer det komma. Queenen är på väg ut. Och hur ser det ut i skolan? Hans spåningpool är precis klar. Kommer han bygga några spinecrawlers är nu frågan. För det är nog exakt vad han behöver just nu. Sörlingsen för... Skilling är alldeles strax klara. Och ge mig en sekund bara. Jag måste titta. Jag försäkrar mig om att ingen skrev i chatten. För det hade ju varit smått overkligt. I alla fall. Vi ser nu skop. Nej, han stannar med overlorden, men han går inte in. Det ser inte ut som Geling kommer attackera en. Han kommer vänta på speeden. Men när den kommer, kommer... Oj, oj, oj. Här är något som kan krossa Gelings drömmar om tidiga speedlings. You guessed it. Banelings. Men vi ser också speed för han på väg ut nu. Gelingsson kommer bli väldigt snart klar. De två första Sörlingsson av... Nej, men detta är ju Scoop Sörlings. Scoop går till tack för att se något. Men han kommer att förlora sina två första. Och de här Sörlingsson är väldigt snart, väldigt snabba. Men inte riktigt än. Det är... Ja. Vi ser spinecrawlen på väg upp till mineralinen. Väldigt bra val av skop. Om vi ser några banelings nu, det skulle vara helt förödande. Två banelings morfar sina skop. Väldigt nära hatcherit. Bra med Sörlingsen. På väg in med speed, men... Nej! Nej, de kan inte stå sån här! Nej, jag kommer på Aj! Aj! Jag quotar Geling. Det där var verkligen aj. Det där var en väldigt effektiv Baneling. Baneling som har 35 damage mot light. Och Sörlings som är light har 35 HP. Väldigt effektivt. Och det såg vi där. Och nu kommer Sörlings för Geling istället. Eller för Scoop menar jag. För Geling har inget kvar i sin bas. Två Spinecrawlers är på väg upp. Men en kommer kunna bli snipad innan den är klar. Den andra kommer bli klar. Men... Eller? Han fokuserar den väldigt bra. Den blir klar men... Den får bara iväg. Ett, två, nej! Han lyckas inte ta den på ett HP. Och nej! Den här Sörlingen ska vara väldigt glad. Att han överlevde det. Men han lyckades ta ut spinecrawlern. Och vad ser vi nu? Vi ser mycket mer Sörling från Scoop på väg ut. Vad har Geling fått försvara sig med? Han har ingenting. Titta på Gelings unit. Och Geling ser du är dum. Är det den svenska översättningen av GG? I don't know. Här kommer Miss Hörlings. Och... Geling har inget för att försvara det. Han gör en väldigt snygg ring runt Queenen, men någon Sörling är där inne och slår. Och Dronesen börjar gå ner. Och att Roadhornen blir klar spelar ingen roll just nu. De där Sörlingsen hade behövt lite tidigare då. Nej. Den här Queenen är på 3 HP också. Åh nej! Queenen! No! Och Scoop tar game 2 också. There you go. Vi har sett lite Zergs nu innan, så vi kör på lite Zerg-theme från Starcraft 1. Och vi är strax tillbaka, troligen.
tänkte bara visa den här grafen. Jag tror det var här bindningen sprängdes. Jag är ganska säker. Ja, du var ganska musik. Igen. Vi kommer att se Scoop igen. Kontot Scoop. För denna gången som ni ser så är Scoop inte Zerg. Han är Terran. Så det är en helt annan spelare. Jag tror han heter Erka, om jag kommer ihåg rätt. Jag kan ha tagit fel. Men i alla fall, vi kommer att se en TVT. Ja, en TVT som det precis var i TSL-finalerna. Som jag såg två games av. Så jag såg ett MVP då, 2-0 i början. Jag såg inte resten. Som någon av er som
mina 3 viewers har sett matcherna. Skriv gärna inte resultatet i chatten. Det skulle göra mig väldigt sur. I alla fall. Vi kommer ha vår gula Terran Love mot ingen mindre än vår gröna Terran Ärka. Ja. Såna här namn gillar jag. Love. Det är klart jag förstår jag så uttalar detta. Det är inte Love. Hoppas jag i alla fall inte. På ingen mat mindre än Lost Temple. Eller? Jo. Eller heter den... jag vet inte. Förlåt, jag är så dålig för det här. Jag är så dålig. Metalopolis är nu klart till det, vilken det är, men... Ja. I alla fall. Vi ser att Love kommer att gå för... Nej. Jag tror det skulle bli en tidigare gas. En Ärka. Men! Jag hade fel. Likadant ser det ut på production tabben just nu. Så, ja. Vad har vi med så här? Jo, jag fick reda på lite i chatten att matcherna spelas bäst av 3. Så de gamesen vi såg Scoop vinna, det var de enda gamesen de 2 spelade. Och det måste jag ju säga, han lyckades ju vinna ganska, ja. Hans strategi var helt enkelt bättre, måste jag säga. Första gamet så lyckades han ta de rätta fighterna, lyckades få mycket större med. Supplyen exploderade ju i slutet, det var ingen chans för Geling. I det andra gamet, de där banelingsen var helt perfekt placerade. Att han visste att Sörlisen skulle komma där, det vet jag inte. Men han visste det. Kanske var för att han lyssnade på streamen, men jag skulle aldrig anklaga någon för streamcheater, för jag ser det hellre att jag har en till viewer än att... Nej, det är klart jag inte gör. Men vi ser att Love har tagit en väldigt tidig lead i supplyen, och det är för att Ärka, förlåt mig. Eller ja, de går ju efter samma saker. Varför Love älskar sina jordnäs lite mer. Ärka bygger inget. Varför gör han inte det? Han slutat bygga. Nej, där kommer en SCV. Det är en väldigt viktig sak. Glöm aldrig att bygga den nästa SCV. Det ska alltid komma efter den andra. Vi ser att Love har faktiskt lyckats snika in med en SCV här. Och den frenetiskt försöker flyga. Men jag tror inte att den lilla elden som... så vi ser om jag kan hitta rätt knappar. Yes, jag hittar rätt knappar. Den här lilla elden som SCV har, jag tror inte den räcker inte. Får flyga över dit. Tyvärr! Vi ser en starport på väg upp nu för Love. Och han kommer nog bygga en medivac. Får flyga över och hem... den här, nej. Han bygger en barrack, en proxy barrack. Och det är nog inget som Ärka förväntar sig. Ofta ser man ju inte proxy barracks i motståndarnas bas. Det brukar ju vara en factory för Helions, men vad vet jag? This is maybe how they do it in silver. I don't know. Jag ser inte så mycket Silver League Games. Det här kanske är det nya sättet för Terran här. Jag vet inte. Vi ser dem queua upp 4 Marines och de kommer gå upp så mycket snabbare för att han queua upp 4 stycken. För er som inte visste det. Ni är noobs. Yes. Precis. Vad kommer vi se i den här starporten? Kommer vi se en medivac? För det har han råd till. Men nej, ingen medivac. Vad ser vi från Love? Vi ser att Siege take är klart. Men vi ser faktiskt en ganska tidig timing attack nu för Scoop. Med hans första tank med Siege tech. Eller? Jo då. Han skulle inte bara vakta Selnagatornet. Han ska upp. Man kommer se att ingen av våra spelare har expandat än. Och det är väl ganska vanligt. Det är Terran. Terran har ju unlimited resources med mules i alla fall. Så ju där har vi en OP-sak och... här nere har vi inte en OP-sak.
Siege-tanken har siegeat upp. Två siege-tanks för Lover på väg ut. Men de har marinesen! Siege-tanken tar första skottet och andra. Men den där siege-tanken kommer kunna göra så mycket skada. Men det ser ut som att Love hade en siege-tank för mycket. Helt enkelt. Loves första viking ute. Och hur går det för de här marinesen? Jo, vi har queuat upp fyra stycken nya! Fast vi behövde mer. Hur var det fyra till? Och hur går det för Erka? Har han sett det här? Nej! Han är så nära! Han är så nära på att se det! Men han ser det inte! Det är konstigt att han inte ser skuggan. För skuggan har vi där. Men no. No, no. No, no, skugga. He says. He says that. As he's expanding. Se vikingen. På väg ut för Love. Han visste att Scoop spelade sög. Men vikingen är väldigt dåligt placerad. Marisa kommer gå att röra. Åh, vikingen. Såklart. Såklart. Vi ser nu. Har vi Sting på väg för Love? Nej, det har vi inte. Så det kommer vara 10 stycken ostimmade marines med en SCV som inte vi var med på kamera, så jag ska inte tvinga han heller. Som kommer kunna vara väldigt farliga mot den här mineralen, men när han väljer att mova ut, vi ser en time, eller jag vet inte varför jag säger timing, för jag har ingen koll på timing, men det är något som Dana brukar säga, och det är något som det Casting Archon brukar också säga, en timing attack, så varför inte? Inte för att han sätter någon timing nu, för det är Scoop som har Steam på väg. Men de här marinesen, vi saknar mer marines tycker han. De bygger mer, vi får se nu, han har inte scoutat någon mer. Men, den där siege tanken. Jo, han har sett den, förlåt mig, han har ju sett den nu. Men, vad ska han göra? Engagea? Var det inte? Oh, nej, du ska inte gå på siege-tanken! Oh. Ja. Poor fella. Siege-tanken är ju borta härifrån nu. Han siegear upp. Kommer han scanna? Nej, han behöver inte scanna för någon viking. Och Erka, jag har en glad mun, för han gillar att att sina bunkrar blir attackerade när de inte har några units in. Det är en fetish han har, men 32 min Banshee tank all in på ja. Tack Smooth Football, tack för att du skrev. Min chatt blev precis så mycket bättre. Siege tanksen källar iväg på factoryn. Åh, den kommer gå ner. Helt klart. Men shoutout Jörgen Karlsson Ebix. Shoutout till han. Den här vikingen, han baitade helt enkelt. Guys, let's take out that viking. We are two marines against three siege tanks. That was kind of stupid. Det ser inte bra ut för Erka just nu alltså. Den här vikingen har gett Love så mycket vision. Han har en 3D command center på väg ut. Jag har inte kunnat titta. Den där är oversaturated. Han borde nog flytta över några. Just nu, han förlorar ju inget på det. Men oj, oj, vi ser en drop här från Scoop. Erka, förlåt. Vi ser en counterattack. Och det, ja. Det där var lite på Michael som är rätt fan med dem. Det där gav han inte så pass mycket. Techlabet på den här barracken som har kuat upp 5 marines är på väg ner, för den brinner i alla fall. Siege tanks är på väg upp. Jag vet faktiskt inte hur Erka ska kunna hålla detta. Det är så många siege tanks. GG, skriv Erka. Och Love vinner. Va? Nej, Erka tror jag det var, inte Erkan. Så ja, vi går inte till ett break i alla fall. Medans spelarna väljer mapp och så här. Så njut av lite sorgmusik. Be right back.
kaos. Stängde av min mic. Det har varit lite tråkigt. Hört mig sitta här och flåsa. Vi är på väg in i game nummer 2. Mellan. På en map som jag faktiskt känner till utan att behöva kolla upp i på nätet. MLG. Metalopolis. Troligen en av de bästa mapsen Blizzard faktiskt har gjort. Och medan jag sitter här och dricker lite Dr. Pepper som smakar massarin, för den som inte visste. Så ska de här två killarna spela Starcraft. Och vår ljusblått herran, ingen mindre än Erka, som tyvärr förlorade mot vår rosa herran, ingen mindre än ett smått koreanskt pro-gamer-namn, Love. Och hur hade vi klarat oss utan Love? Jag vet inte. Jag vet inte. Bara en liten shoutout till dig, Smooth. Du som ändå skriver lite. Hur är kvaliteten? Är det helt okej att titta på eller är det värdelöst? Med typ en halv FPS. Och ni sitter där och vet faktiskt inte varför ni fortfarande kollar på streamen. Men eftersom vi har 3 viewers samtidigt. Det är väl ganska okej. Jag har inte den bästa internetanslutningen, så det blir som det blir helt enkelt. Men ni får i alla fall se på gamesen. Så tycker jag... Ja, det är helt underbart! Ja, men vad sitter jag här då för? Vad sitter jag här då för? Vi kommer se att... Ja, jag tror att det var Loves gas som var lite tidigare innan, men nu ser vi tvärtom. Erka har sin gas lite tidigare. Vad kommer han göra av detta, tror? Kommer vi se som innan att båda spelarna går från Factory? Eller kommer vi se något annat? Kommer vi se, vi kommer troligen inte se något med Reapers, för han, då hade han inte placerat byggnaden sådana här. Här kan vi ju se en Reaper. Jag skulle vilja se en Reaper. Det var länge sedan. Vi ser nu gasen börjar gå upp för båda spelarna. Vi får en Tech Lab, så... Hörde jag så. Reaper är en mycket stor möjlighet just nu. Eller en tidig Stim. Varför inte en tidig Stim? Väldigt, väldigt viktigt för The Terran Bioball. Så se vad Scoop gör. Han kommer inte att göra Tech Lab i alla fall. Ser nu att inte Scoop, förlåt. Jag sa det så att Erka. Förlåt, Scoop. Det var... Jo, jag hade visst fel. Han flyttar Berkan. Det kommer sin Tech Lab där med. Och nu ser vi att den Tech Laben är klar här. Så ser vi Marines on Factory. Så han kommer troligen göra klart om Marinesen flyttar över Factory till Tech Labet. Nej! Han markerade den, men det hände inte så mycket. Jo, nu! Nej. Ska jag göra bara. Nu, ja, nu håller han markerad. Han väntar på inkommen och så kommer det nu. Där kom Stim. Det var ju precis som jag trodde. Titta lite på APM:erna så kan vi förstå vad vi handlar om. Se att Erka sitter på 72 average mot Loves 33. Vi ser alltså en fördubbling.
Reaper Speed Inc? Frågetecken? Nej, tyvärr. Det blev inget så roligt. Man får inte sätta till late game Reapers på senaste tiden. Jag har ingen aning varför. För de typ bara går in och dör. Men ja. I don't know. Då, alltså Reapers är ju lite som Dark Templars. Bara att de är väl snabba än Dark Templars. Men de är ju inte osynliga. Hade Reapers varit osynliga hade det hade ju klart förstört till jävla spelet. För att alla gjort det. Men de är ju, de gör ju väldigt mycket skada om de får stå liksom med armén och skjuta. De gör ju otrolig skada på vad heter det byggnader. Men ja, och de gör ganska bra skada mot Marines och allt annat också. Vi ser nu Factory. Okej, vi kommer inte se något Factory-relaterat från Love. För han flyter iväg med sitt. Och vi ser än så länge bara Marines, en Medivac. Vi kommer se lite Stimdropp. Intressant. Nu ska vi se här så att båda spelarna... Ja, båda Okej. Love har faktiskt knappt scoutat det här gamet. Eller? Han måste ju... Okej. Han har inte sett upp för rampen i alla fall, men... Han har ju sett allt annat han har landat. Ah, nu ser vi det! Förra gången så var vi Marines. Jag var lite tveksam. Nu får vi Hellions. Och hur så här kan jag kontra detta? Något som kan skjuta på ground och inte kan bli attackerad från ground. Banshees. Men ingen cloak än så länge i alla fall. Det kostar ganska mycket gas. Så. Men jag kan inte sätta här factoryn. Och det kan stå en väldigt dyr till. Stå och pumpa Marines från 2. Då den tredje. Det är taktiskt beslut. Och Badgen är här. Kommer. Hur många kills kommer ni kunna få? Den... Har inte lyckats få en annan en kill. Vad har vi Marinesen? Marinesen är på väg. Får 2 kill Banshee. Kommer han kunna göra något mer? Hellionsen har inte movat ut den. Marinesen stimmar. Får ni halva HP på Banshee i alla fall. Åh fast. Nu kommer Agas Banshee scouta de här. Hellionsen som är på väg in i midrunlinen. De kan göra så mycket skada just nu. Nu flyr han. Och det är nu skadan kan komma när han flyr. Nej. Marinesen hinner i tid. Vi måste titta på unit lost här. Vi ser. Vänta, jag har för mig att jag har någon annan sån här. Jättekul. Kontroll här är det. Units killed. Workers for love. Det är 7 workers där. Och det är... Ja, jämfört med Banshee så var det väldigt effektivt. Banshee fick bara... Han dödade en marine så det är alltså bara 2 works. Det är knappt någonting. 7, det är en del. Så ja. Det funkade bättre än han trodde i alla fall då. Factory flyter tillbaka. Dock att command sätter tagit hans plats. Så där techlabbet får ju sitta en stund själv. Nu ser vi dock. Vi flyttar upp på command-centret. Och Factoryn parkerar på sin vanliga plats, sin hans favoritplats. Om ni hade haft bättre ögon så hade ni sett att det står Factory här. Factory nummer 1 till och med. Supply drop. Men här kommer Banshee igen. Och den här Banshee har många kills nu. Oj, oj, oj. Vi måste titta på workers killed. Ja, han lyckas döda 3 workers i alla fall. Och han har Marines nu med. Marines skjuter bara en och en. Det här var inte alls bra för Love. Den här Banshee kan... Helt okej för mig att han är sergeant. Men! Oj vad jag har missat! Jag har missat en dubbelhopp med stimmade Marines. Oj, oj, oj. Det var en liten miss. Ja! Så... Kan vi säga att det här jämnar ut Workers kill lite. Jag får se med den Banshee. 19 SCVs döda. Love. Det där loppet var till och med en surprise för mig. Jag visste, jag sa det väldigt tidigt men jag märkte det inte. Synd. Ja.
vad ser vi på väg upp nu? Elka laddar ut. Det ser ut som att han jobbar på marinen. Men han reparerar ju medivacken. Det är klart. Vi ser nu, det ser ut som en push från Elke på väg ut. Love har precis tagit sin expansion. Den är saturated. Oh yeah boy. Han skulle nog ha sparat lite mer här inne. Oh, vi har en CGSV som inte gör någonting. Men den här är väldigt stor nu från Elka. Vad har Love att försvara mig? Han har bara ett fåtal marines. Och han bygger 2-3 till barracks. Det är inte alls läge för det dock. Love. Det skulle behövs lite mer råd med de där för tanksen. Och kommer vi se en counterdrop precis när Elka är på väg in och alla de här civilisarna ligger väldigt dåligt till just nu. Fast det ser ut som att Love, du måste lasta honom snabbare. Han förlorar några där. Och det här är inte en alls bra situation för Love. De där seed tanksen gör så mycket skada. 7 kills, 8 kills. Ja. SCV! Jag vågar knappt titta. Det är lite läskigt. 16 workers kill. Och just nu har ju... han har fått Hellions uppe nu igen. Hellions skyddar inte mot siege tanks, tyvärr. Och just nu är det bara för LK att move upp för rampen. Man placerar sina siege tanks väldigt bra. Men det verkligen kommer ha lite... Flight sight. Jag vet inte om man säger det. En barack för Love ser ut att gå ner nu med marinesen. Nej, de bor ju inte de här. Täcker så mycket. Till barack ligger dåligt till. Marinesen på väg in nu. Men C-tanksen börjar källa iväg på dem. Åh, Deleonsen går ner och marinesen går ner. Och nej, det här funkar inte så bra för... Elka helt enkelt. Fast han lyckades få ut en siege tank kvar bara. Men just den siege tanken kommer göra så mycket. Alla SCVs är dragna från mineral linen. Och det är mycket möjligt att han kommer kunna hålla med det här. Men Elka lyckas komma iväg med sin medivac och rädda faktiskt 5 marines där. Och jag menar visst, han höll. Men nu har Elka dödat 26 workers. Och han gjorde väldigt mycket skada där. Vi ser en tilldropp nu från Elka. En väldigt mycket damage från den här. Men han har dock 2 marines kvar i de här medivaxen. Han har nog velat ha dem ute också. Och han verkar inte se att han inte har droppat dem. För de sitter där inne. Du vet, ta en dry martini. Kila lite. Kammarna sköter jobbet, vet du. Jag litar på honom. Jag tror dock de får slänga ut drinken för nu förstörs det av medivax! Okej. Den här medivaken på 6 HP överlever. Klar så galant. Marinen där inne visste nog inte om hotet. Och nej, vad gör du Elka? Du slänger iväg units. Det är inte bra. Du låter Love komma tillbaka om du vill vinna detta. Du måste komma en stor armé. Du behöver siege tanks! Vad är dina siege tanks? Inte bara det. Men... jag har faktiskt lyckats få ta riktigt mycket marines, så... ja, just nu kan Love gå döda Elka. Om han känner för det. Han har en i weapons. Det har inte han. Det är inte Elkas marines. Jag som trodde att gamet precis var över att Elka skulle vinna. Nu tror jag han förlorar. Han har ingen expansion. Han har knappt några mineraler kvar i sin bas. Han har mindre SCVs.
än vad Love har. Och han har mindre marines. Nej, han har mer marines. Vad fan hände med hans marines? Jaha. Ja, marines verkar just ha gått åt någonting. Jag har ingen aning vad. För jag tyckte jag såg 22 där, eller ja. Ja. Okej. Okay. De försvann. Vi löser det så enkelt. Vi ser att Elkas expansion är inte på väg för en snuv. Och det här är alldeles för sent. Och vi ser att Love känner att han har så bra inkom på en bas. Så att han kan ha 6 barracks till de redan 5 han har. Så han kör one base. Eller ja, snart till gold då. Förvisso. Kan ju inte dölja det. Men one base 11 rack, ja. Jag har sett 7 racks, 11. Jag är inte säker på att det funkar. Men med mules funkar väl allting. Och nu kommer en väldigt stor armé från Love. Kommer kolla guldet. Eller, vad är han på väg till? Nej, han förstår. Vi har dock en Banshee för... Vad är Banshee? Vad är Risty Banshee? Där står Banshee. Det heter Banshee som inte har gjort någonting än. Och Marinesen för Love. Stimmar du på röda där command-centret? Det ser ut som man kommer lyckas med det också. Nej, ja, det brinner, det brinner. Vi måste följa den så på samtidigt som vi ser på den här matchen. Det ser ut som att... Ja, Elka höll. Med en marine med 7 kills. Och om han sätter brinner fortfarande, det är ingen som reparerar den. Kommer han låta den här brinna ner? Det här är väldigt viktigt. Nej. Den här ser ju in produktig, han förstod. Hela hans liv i det här gamet kommer gå åt att han står och reparerar det här command center. Inte så intressant, nej. Love ser vi nu har en ganska stor armé. Och Cloaked Banshees dock. Inte bra, han har fått mycket scan-energy, men... Åh, de här Banshees... Nej! För 10, eller okej. Okay. Den här Banshees var väldigt bra, den lyckas ta sig ut. Ser du ännu mer marine som parkerar här av någon anledning? Jag vet inte riktigt. Hur går det för Banshees? En Banshee överlever med 35 HP. Kommer bli reparerad. Nu borde han cloaka. Det gör han nog på grund av att han gick ut. Åh, vi ser. Oj, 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 oj. Jag missade de här marinesen. De kommer kunna döda det här command-centret nu. Boom, goes the command-center. Men en siege tank uppe för Elka och den måste gå ner snabbare. Den går ner. Åh, de här marinesen måste... Nej, hjälpa. Nej, de behövde inte hjälpa dig. Låt mig. Love som har tagit guldet och är väl saturated just nu. Ser ut som att Love kommer tillbaka i gamet väldigt starkt. Det här är ju det som hände, för Elka hade ju en ledning. Det såg vi alla. Den där pushen han gjorde med siege tanks, den var ju, den gjorde så mycket skada. Men vad det han försökte göra var att få ut så mycket unit som möjligt snabbt för att vinna gamet, istället för att bara fortsätta få liksom komma mer överläge. Och det är nog vad han skulle ha gjort. Han skulle tagit sin bas mycket tidigare. Han skulle gjort med SFIs hela tiden. Och sen att Love med väldigt många marines. Elka säger någonting som jag inte får säga om jag inte vill få mitt Twitch-konto bannat. Så, GG. Puss. Det får jag säga. Puss får jag säga. Så jag säger puss. För att jag får säga det. Och det betyder att Love vinner mot Elka 2-0 i våran TVT som slutade på MLG Metalopolis. Stassi heter jag och jag ger lite sögmusik medans nästa game är på väg. Tack för mig.
Hallå. Igen. Och välkomna till... Är det nu, Matt? Men två helt pausade spelare. Vi väntar en sekund. På någonting. Ja, det är väl sånt som kan hända. Så i en sekund så får ni lite musik så länge. Fast det hoppas det. Nej, skit i musiken. Vi tar ett game istället. Vad sägs om det? Vi kommer att ha ett game. Mellan vår blåa Terra. Starlight. Coolt namn, måste jag säga. Lite originellt, men coolt. Helt okej. Mot vår röda Protoss. Said this. No. Not. I said this. Nej. Förlåt att jag ens försöker. Jag tittade faktiskt upp vilken liga de här två spelar i. Får vi spela på Shattered Temple? Ja, men G-Shattered Temple. Men i alla fall. Jag tror att Star Knight... Ja, typ något sånt GGGLF, ja. I alla fall. Star Knight var i Gold League mot Sedis som var i Silver. Så jag förväntar mig inte en GSL-final, men jag förväntar mig en ganska jämn match ändå. För det är vad jag tror kommer hända. Jag tror det kommer bli. Helt awesome, helt enkelt. Helt awesome. Lite pro Baraz på första, eller på SEVin som bygger Barracken. Proben har inte gett upp än. Han vill att kalla lite till, men han får ju upp till slut. Den här SEVins storebror kommer ju få hjälp till. Så. Men proben får ju stå och scouta själv lite fritt. Han kan räkna SEVina. Jag tror inte de gör det i Silver League dock. Men han kan ju om han vill. Det är alltid bra med lite matte per dag. Det är alltid bra att räkna så här. Men hemma hos Sedis så ser vi inte så mycket just nu. Vi ser en pylon som är närpasserad Nexuset. Så man inte förlorar så mycket mining-tid. Och sen så kör man upp 5 probes. Det är typisk Silver League, of course. Och Star Knight ser jag att en marine är ute. Lyckas ta ut proben som orsakade... Oh, oj! Den där lyckades nästan döda henne i civil. Nästan 2. Intressant! Vi ser gasen på väg upp för Sedis och vi ser att Cybernetics-skåren är halvvägs klart. Och... ja... Jag ser ingen cheese på väg. Jag skulle inte förvänta mig något annat än en 4-gate, för då hade jag varit dum. Men det känns så vi... Kom åt helt okej game framför oss. Second Marine på väg ut. Och... Fixa till micken lite bara, förlåt. Vi ser en SV här nere. Ska han hitta på något? Det var jag. Nej, det ser väl inte ut som så. Vi ser 3 barracks. En tredje alldeles strax på Biklof Star Knight. Vi ser 2 gates. Jag väntar på en... Jag skulle skaffa en webcap, skulle ni sett mig sitta och dansa till Fortgate. Men, nej. Han har ju fått slänga upp en till. Vi kanske kommer få se 3 gate robot. Eller bara 3 gate. Varför inte bara 3 gate? En sentry på väg ut. Warpgate. Oh, vi ser... Oj, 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 oj. Här ser vi en upgrade som vi inte ser varje dag. Vi ser slow på Marauders. Och det är en helt fantastisk bra uppgradering, men vi ser den inte varje dag. För det är inte så många som går Marauders längre. Allt Terran gick för var ju MMM. Men det är lite försvunnit. Det har blivit lite mer mech, det har blivit lite mer Thors. Ja, jag klagar inte. MMM var inte jätteroligt att titta på, tycker i alla fall inte jag. Vi kommer att se de här 3 gatesen. Jag
bara fundera om han kommer följa upp. Kommer köra 3 Gate Expansion. Ja. Klartan kommer göra det. Som jag sa det. Jag tror jag såg den här mig när jag sa det. Det var bara att jag inte själv tänkte på det. 3 Gate Expo. Medan Starnak går för en... Ja. Han kommer gå för en attack nu när hans speed är klar. Oj. 3 tech labs. Varför 3 tech labs? I don't... Det är nog inte meningen jag så förstår heller. Men Zeddy's warp gate är klar. Ordna 5. Lots of sentry. Det är ingenting. Oj, oj, oj. Jag har missat någonting. Förlåt för att jag missar sånt här. Ni får ju typ skrika till i chatten om ni ser att jag missar något specifikt. Står det att gå för en hidden expo? Inte alls fel. Och den här armén med Marauder Slow. Oj, oj, oj. Kommer kunna kajta de där cellotsen i oändlighet. Forcefield som... Nej. Nej, du missade. En liten gap tyvärr. Slowen är så stark mot de här cellotsen. Och de kom ingenstans. En stalker förvisso ute. Men Slow är så bra. Slow är så stark. Titta, de här cellotsen kommer varken fram eller tillbaka. En till cellot går ner. Nu har vi bara sentries och en stalker. Oj, Star Knight. Star Knight. Vad har du lärt dig sånt här? Är det sånt man lär sig i Gold League? Hans väldigt starka med tidiga med för stark. Jag ser inte hur Zeddy's klarar det här längre, inte längre. Vi har lite mer stalker som warpas in. En cellotten sentry. Sentryn går ner. Cellotten går ner. Ja. Zeddy's GG. Wow. Det blev ett ganska snabbt game. Marauder Slow är bra. Supp. Vi går över med lite musik igen och väntar in nästa game helt enkelt. Strax tillbaka. Jewels. Oj. Jag vill ta den andra micken. Jag vill inte förstöra sången. Det är strax igång. Förlåt, jag glömde att ta micken igen. En newbie mistake, I must say. Men vi är på väg in i game 2 på GSL Dual Site. Inget fel med det. Den mappen. Inte alls fel. Jag tycker om den. Jag tycker det är kul när elementen i mappen liksom syns verkligen. Att du har den. Ja, du har liksom en sida som är väldigt grön. Och så är det en sida som är väldigt röd. Det är simpelt. Jag tycker det är helt rätt. Vi kommer se vår förra games-vinnare. Inte för att spoila någonting. Men han vann förra gamet. Om ni inte såg det. Men troligen såg ni det, för det är fortfarande 3 viewers. Troligen samma viewers också. Tack för att ni finns där. Alltid, det är alltid kul att kunna titta till höger och se viewers 3. Tack så mycket.
Men vi kommer i alla fall se vår gröna terran. Ingen mindre än Star Knight. Som med Marauder Slå lyckades ta första gamet ifrån. Ingen mindre än vår gula Protoss. Sedis. Sedis är ett sånt namn som när man tittar på det så... Fan, det är riktigt coolt. Men när man uttalar det så... Nej. Jag är ledsen, Sedis, men... Det ser coolt ut, men det låter inte jättekoolt. Inte för att det har någonting med gamet att göra, men jag tänkte bara ta upp det. Eftersom jag inte har så mycket att prata om. Eftersom jag typ inte förstår om den här gatewayen var vi 9 eller var vi 12. Och typ, ja. Men han kronoboostar i alla fall ut sina probes, det vet jag. Så han kommer nog inte gå för en 2-gate väldigt tidig stress. Stress. Förlåt, jag vet inte. 2-gate pressure. It's not very nice. No. Mot Terran kanske inte är så bra. Bergen är klar, vi kommer se. Ja, vad vill den här Sivin? Ja, jag vet inte vad han vill. Men han slutfryr han. Och han är på väg för att gå och scouta. Men gatewayen är klar. Cybernetics på väg. Första gasen också på väg. Jag tror timingen för Simulator var mycket bättre det här gamet. För nu kommer han nog ha... Ja, kommer... Eller ja. Han har nog tillräckligt med gas. Och Dual Sight, som inte bara bjuder på Selenagatom som ser ut som gateways. För det är precis vad de gör. Men de bjuder på Selenagatom som ser ut som gateways. Ja. Eller Warp Gates möjligen också. Om någon vill vara extra pessimistisk. Så ja, Star Knight på... Nej. Jag var lite beredd på att han skulle gå för en bunker här med den här Marine, men det verkar inte som det. SV-in på väg ut nu igen. Se en till gateway på väg för Sedis. Men han har ingen units ut än så länge. Så... Den här SV-in med en bunker skulle kunna bli ganska farligt. Men vi ser nu en sentry på väg ut så det kommer inte vara någon risk för det. En tredje gateway. Kommer vi se en fjärde? Den här proben väntar. Nej. De gick åt något annat. De gick åt en cell. Så vi kan väl förvänta oss att se en ganska likadan öppning. Och så är det sin. Nej! Det blev ingen Nexus. Det blev en robot facility. Intressant. Sedis. Undrar hur han tänker. Vad möter han? Han möter Terran. Jag tror i hans huvud går det ungefär så här. Marauder. Och det är ju inte så konstigt om det gör det. För vad han mötte förra gamet var Marauder med Slow. Så en Immortal. Inte alls fel. Vi ser en till Barak på väg upp. Eller Barak klar. Med Tech Lab på väg. SV-in hittar tillbaka. Två Marines och en Scantipede. Står här. Kolla tornet. Se tre bunkers. Nej, det är tre bunkers. Två bunkers och en engineering bay för att göra en liten wall in här. Okej. Okay. Du har smått överreagerat på försvaret här känner jag. Men du har lämnat hela den här uppe. Okej. Okay. Fy så kommer han väl troligen gå här. Men ja. Inte fel. Jag såg inte klaga på Star Knight. Han är säkert 4, 5, 6, 7 upp till 20 gånger bättre än mig på det här spelet. Men vad jag trodde, en Immortal. Ja, han tänker Marauder. Ja, ni förstår helt enkelt. Men en Observer på väg också. Mycket viktigt det. Vi ser en Factory på väg upp med Tech Lab för Star Knight. Star Knight har tagit sin expansion. Och just nu ser det väldigt bra ut för han. Han ligger dock under på supplyn, men så fort... De här pengarna med 3 mules, it's fucking ridiculous. När de kickar in så kommer han troligen gå upp ganska snabbt på supply. Ja, precis. Lite tajmat där från mig. Observen på väg ut. Sakta men säkert. Ja,
har ingen second immortal på väg, men vi har den första lilla armén här. Kommer han var försäkra sig om inget skumt, inget luret. Jag gillar att uttala så, luret. Typ ett E i mitten. Sånt är väldigt viktigt. Observen. Vad skjuter han på? Vad sköt han på? Sköt han på... Nej. Han skannar. Fick döda han någonting här? Jaha. Kanske han gjorde. Han sköt... Ja, men här... Oj, vad dum jag är. Hur sköt han på den då? Han skannade för den. Nej, missat. Klart. Förlåt. I'm still a newbie caster. Jag kan inte förvänta mig mycket mer än det. Nu har observern hittat ett ställe som är fritt från Mr. Turrets. Och då tycker han, ja faktiskt, han gör helt rätt i. Vi ser att Starnet har gått om i supplyn. Om Sedis. Vad har Sedis nu? Han har upgrades på väg. Marauder slow. Marauder slow. Most OP in game. Vi ska fyra marauders. Star Knight. De flesta i de här bunkarna. En som står här. Chillar runt marinesen. Och jämte den dansande Sivin. Vilket är kul för han. Siege tanks också. Det har ett väldigt, väldigt bra försvar just nu, Star Knight. Och hans försvar kommer snart sättas på test. Då Sedis är på väg ut. Och den här menen är ganska stor. Det är många celler som kommer kunna ta mycket skada. Och får den här immortalen stå och skjuta fritt så tar ni varenda tank. Och varenda marauder. Det kan jag meddela om. Men slowen är klar. Och det här blir väldigt tight nu. Och en siege tank inte uppsiegead. Det här kan vara ett stort misstag. Siege tanken är på väg tillbaka. Kommer nog siege upp där vid med. Immortalen tar lite skada från bunken. Men han lyckas ta ut den. Oh my god. Jag tror att Sedis ligger väldigt bra till. Oj, oj, oj. Det är allt jag kan säga. Oj, oj, oj. Star Knight tvingas att lyfta upp. Och några SCVs går ner. Men den här siege tanken på high ground har gjort väldigt skada. Men nu kommer han lyckas... Han missar att weapon level 1 blir klar. Jag tror inte han kunde snipat ut den så snabbt ändå. Men han lyckades plocka bort allt som kan kallas expansion för Star Knight. Vilket sätter han i en helt okej situation. Han har probes på väg ut som transfera. Och han har på väg, som ni såg, 5 probes. That's how we fucking do it. 5 invorpade Sellos. Sedis som är... Gjorde väldigt mycket skada. Och så att det Star Knight... Alltså... Ja... Ni ser ju att Star Knight leder på supply. Ganska stort. Och hela den supply-leaden... Den är absolut bara hans SCVs. Han ligger faktiskt under väldigt mycket om vi tittar just nu. 8 Sellot, en Immortal, 2 Stalkers och en Sentry. Ja, okej. Okay. Allt handlar ju om positioning helt enkelt. De där siege tanksen kan ju göra 0 skada och de kan göra 1000 skada. Det är liksom... Allt handlar ju om position. Vi ser att Sedis tar tillfället i akt. Han saturatear sin natural och han har Robotics Way klar. Med Thermalance på väg. Det känns väldigt tufft just nu. För Star Knight, han har ingen Star Knight Gate. lite fyndig där. Eller Starport som... Okej. Fuckade ju den med. Fuckade ju den med. Han hade en Starport med en reaktor. Så Vikings... Vi får helt enkelt se. Vad ser Sedis? Han ser alltihop. Han ser allt. Vad ser Star Knight?
Additional supply depots required. Alltså tre gateways och pylons. En cybernetisk form. Alltså vi ser Starland kör faktiskt ett ganska modigt val. Här kör vi en andra expansion. Ja. Är det något sätt han ska kunna komma tillbaka i det här gamet så är det väl med en hidden expansion. Så visst. Det är nog inte fel. Men Seddys har en ganska stor armé på väg upp nu. Ser vi en till, vi ser inga mer. Jag kommer att köra en kolossus. Jag hade förväntat mig i alla fall två. Där skruter jag lite min FPS. Men det spelar väl ingen roll. Jag ser att han går lite på för så han är rädd för lite air. Och ja... Vi kom ju inte så långt i förra gamet så vi såg något från Air från Star Knight. Men oj, jag håller på att missa en attack nu. Star Knight bubbar ut med sina Marauders med slow. Marauders med slow. Mycket viktigt att hålla koll på. Och varför är det typ en halv pylon där? Det är typ en bebis pylon. Intressant. Kommer Star Knight, han skannar basen, siegear upp, och hans tank ser helt själva där framme, och varenda tank kommer vi kunna plocka ut jättefort. Seddys, oj. Har jag nämnt det att Zealot Charge är ganska bra? A lonely marine chopped in two, said goodbye to me and you. För nu så, efter den där hemska saken som jag vet inte om man kan kalla sång. Seddys kommer nu kunna våka in med allt det här och jag ser inte staden att komma tillbaka i det här gamet efter det här helt enkelt. Double force field på rampen. Om du inte är säker att en räcker, varför inte slänga upp en second? Den här Sivin kommer i alla fall inte komma ner. Och Seddys har ju så mycket nu. Han skulle ju bara kunna flytta upp sin observer lite, se det här och snipa ut dem där. Okej, det finns ju ganska många tanks. Så vad gör Seddys? Om man redan vet om att man är fatt, eller att man ligger före, vad ska man göra? Gör så att man ligger före mer. Star Knight går för en till expansion. Jag är inte säker på det här. Jag var helt okej med den här, men en till. Ja, det är klart. Han kommer ju inte kunna hålla den här. Den här är ju körd två gånger redan. Så okej. Okay. I guess. Och det Seddys borde göra nu. Visst, han är ju om. Han leder ju ganska stort. Titta på inkom-tabben. Stånet har ju dock sitt. Han leder ju Harvest, så det är ju det som gör att de ligger jämnt just nu. Seddys har dock med gasen om anledning. Måste ju kolla upp att 3-3 och 3-3. Vad är det som saknas på gas? 3-3 2-1. There you go. Nej, han löste det. Han skickade det 3 varje, förlåt mig. Oj, nej, Colossus, nej! Inte Siege Tanks, nej, inte alls! Usch. Men, vad är lösningen? Som alla Protoss älskar att göra? Jo. Oj! Det är väldigt effektivt då för Star Knight. Plocka till expansion. Och den här armén är inte tillräckligt för att ta ut dem där. Och kanonen får in lite damage skott, men lyckas inte ta ut någon än. Han är på väg tillbaka nu med hela sin armé. Och hur mycket skada kommer där droppen kunna göra? Första medieverken är under attack. Men alla units är nu ute. Och det här kommer kunna göra så mycket skada. Dock var ju alla mineraler i main bossen slut, så han når ingen mining time. Men Dark Shrine-et plockas bort.
No Dark Templars for you. Åh, ja, kolla så sen han kom in i sista sekund och... Det där var inte bra. Dark Shrine, det var ju hans liksom vinstchans, vad man kände. För han har ingen detection här. Dark Templar kunde nästan ha smyget igenom. Men nu ser vi en väldigt stor SCV-transfer. Väg upp till guld. Det här guldet hade väldigt lite mineraler. Och 5 patches. Men okej. Okay. Det är en GSL-map, så... Vad är något? Nej. Jag trodde han flög. Ja. Jag antar att han hade ett Orbital Command någonstans. Så troligen var här i luften. Celis försöker ta tillbaka sin andra expansion. Och... Det här Planetary Fortresset är enbart för att skydda den här Harvest. Den här SCV:n. Den är väldigt viktig. Och just nu känner inte... Nej. Det var bara en sån doodad som man inte ens kan klicka på. Vilket är lite tråkigt. Men de här 3 cellot sen... Och märker Starnet att det här är tid. Kommer han att lyfta? Ja, han lyfter. Men det brinner. Det brinner. Cellot. Jag vet att Refinery ser väldigt farligt ut, men ni borde nog gå på den där CV. Det brinner fortfarande och nu kommer... Ser ni som ni lyckades ta ut också den här expansionen? Det här är nog den attacken vi har väntat på oss att komma. Eller? Oj, fast Star Knight har just nu väldigt mycket units, så han leder i supply också. Hans... Den här expansionen har ju tjänat väldigt mycket till. Men Colossus sen kommer kunna lyckas göra lite sniping-skada här. Starna kan inte riktigt göra något åt det. De här Thorsen kommer göra väldigt mycket skada, men de tar väldigt sikt. Och nu kommer Charge-slotsen. Och det ser ut som att Cedis backar. Han vill inte attackera, men nu vänder han om. Och där är den stora fighten. Kommer se... Det är det. Förlåt. Ni kommer bara kunna få se när jag tänkte på djupet. Kan inte den hot king, så tyvärr. Men det ser ut som att den här kolossen gör just nu så mycket skada. Och siege tanksen blir raderade. Och sen så väldigt överlägset under den här fighten. Star Knight säger japs. Och jag tror inte han syftar på godiset japp. Så... Ja, precis som Cedis. Japs. Jag förstår det här. Där rök min första bas. GG. Ja. Den rök. Mer att den brann, men... Eller, exploderade. GG. Inget mer att säga. Cedis tar game 2. Sitter nu med 1-1 i en bäst av 3. Vilket gör att sista gamet... avgör allt. Strax tillbaka gott folk. Vi hörs och synes.